Själv också. Så liksom de andra, varifrån kommer ditt engagemang för konst och kultur? Har du alltid haft det med dig eller har det växt med tiden? Ja, det har väl på något sätt alltid funnits med, men det har ju också växt över tid. Alltså när man genom livets alla både uppgångar och kanske framförallt nedgångar upptäcker att konst och kultur med allt mer livsnödvändighet, så mognar det där fram och fördjupas ganska ordentligt. Och i min livsresa så har det blivit väldigt, väldigt tydligt att framförallt olika konstnärliga uttryck har fördjupat mitt liv och tagit mig fram ganska mycket. Och blivit allt mer med åren en livsnödvändighet, ska jag säga. Känner du att de övriga, jag tycker man hör lite om kulturpolitiken, politikernas svårighet att få gehör i sitt parti. Hur ser läget ut i ditt parti? Är kulturfrågorna uppe på bordet? Är de centrala? Ja, det tycker jag. Alltså, de är inte centrala, vad ska man säga, just nu i den dagliga debatten. Men det är ju för att det är så mycket som har hänt av andra karaktärer. Och många har ju varit inne på frågorna, allt från vågen av människor som har anlänt till vårt land och det som har fört oss fram till idag och så vidare. Men att jag får väldigt mycket utrymme för att driva de här frågorna och jobba med mitt parti och också har ganska enkelt faktiskt att få ett ekonomiskt gehör när vi sitter och budgetförhandlar internt i partiet först och sen ska lägga fram våra budgetmotioner och texter och så vidare. Så känner jag att det är enkelt att få gehör för de här frågorna. Mm. Så det är mer än 1% i er budget? Vad tänker du på? Ja, men kulturbudgeten är mindre än 1% i den statliga budgeten, men om ni fick bestämma då vore det mer än 1%. Ja, alltså det ligger i alla fall över den som är idag. Det är helt klart. Och det försöker vi också manifestera och visa i våra budgetmotioner. Att det ser ut på det sättet. Sen är det om det här väldigt svårt att läsa. Därför att de är ju skrivna i förhållande till hur riksdagen arbetar och gentemot regeringens budget. Och när man då har andra förslag och säger ja och nej till regeringens olika satsningar så blir plus och minus lite annorlunda än vad man menar i verklighet. Så det gäller att läsa texten också. Mm. Om vi tittar på arbetsvillkoren då för de som skapar konsten. 13 000 kronor har vi nämnt, medianinkomsten för bild- och formkonstnärer. Om man jämför det med hela kulturskapargruppen så ligger medianinkomsten på 18 2. Och sen om man tittar då på hela befolkningen i stort så är det 24 000. Hur tror du att det här påverkar själva bild- och formkonsten och utövarna? Ja, det är väl ganska naturligt hur det påverkar. Det är klart att det påverkar hyggligt negativt. Mm. Att jag tyckte vi hörde så bra av Resas berättelse innan, alltså att hur konst både har blivit hans styrka i alla de svårigheter när han kom till Sverige och under hans flykt och så vidare. Men också hur påverkad han var att inte kunna fullt ut verka som konstnär. Och det är klart att det är precis samma sak med inkomstnivåerna då. Att det är en negativ påverkan om man måste gå och tänka på så att säga levnadsnivån eller icke-varande levnadsnivån hela tiden så måste det ju vara en negativ påverkan tror jag. Och det har ju väldigt många man måste ju se helheten i det här. Alltså det jag tycker den här rapporten för mig har den varit en ögonöppnare. Det har varit väldigt, väldigt nyttigt för den innehåller ju inte bara inkomstnivåerna också. Hur ser det ut stad och land, olika delar av landet, olika konstformer och så vidare. Och du menar konstnärsnämndens konstrapporten? Just det. Jag tycker det har varit jättebra och då måste man ju se det som en helhet. För dels är det ju intäktssidan som ni har frågat kollegorna här om väldigt mycket. Men vi har en utgiftssida i det också. Man kan ju inte med ena sidan säga att nu höjer vi anslagen i kultursamverkansmodellen så mycket. Men man beskattar bort mycket mer. Och tittar man på småföretag, väldigt många konstnärer i den här rapporten är ju småföretagare. Ändrade beskattningsregler och svårigheter för
slår ju extra hårt när du har småföretag med väldigt låga inkomster redan eller väldigt fluktuerande inkomster. Och då ställer det här ju till, så man måste ju se en helhet i det här och se både förutsättningen för företagande, för konstutövandet och ersättningssystemen i alla de här olika delarna som jag redan varit inne på. Och lägga samman dem så att helhetsbilden blir riktigt bra för den här gruppen. Vi ser ju ändå när vi hela tiden tittar in att den här, att man, visst man kan prata skatteregler och det kan ha betydelse, men först och främst måste man ändå, för att komma in i det här systemet överhuvudtaget, så måste man ändå få någon som vill ersätta, faktiskt betala pengar för det man gör. Så vi ser ju ändå att det är speciellt på utställningsscenen, så är det ett strukturellt problem. Håller du med om det? Ja, det gör. Ja. Och då antar jag att du anser att politiken skulle kunna vara med och förändra det här. Och hur? Ja, det måste det vara. Ja. Ja. Och hur? Ja, men om vi tar 1%-regeln till exempel. Man kan göra så att man ställer 1%-regeln här, så ser man att ja, det är till konstnärlig utsmyckning och den ska ingå så att säga i konstpolitiken eller i kulturpolitiken. Nej, jag tycker inte det. Det är en plan- och bygglagsfråga egentligen. Alltså den ska inte stå för sig själv, den ska in i den allmänna politiken. Alltså bygger man, lika väl som man bygger en rondell, så ska den finnas med en konstnärlig utsmyckning och en gestaltning av den. Lika väl som om man bygger ett hus i privat eller allmän regi. Det där är en ganska tydlig bild tycker jag om hur det är. För där är ju faktiskt så att 1%-regeln gör att det kommer pengar från andra sektorer. Och det finns problem här också att ta itu med. Ja, visst. Men det är ändå det området där ersätter man konstnären. Det är ingen som tänker att den ska göra det gratis. Ja, om det kan vara mer eller mindre och bättre och sämre villkor. Men när det ligger inom kulturpolitiken som utställningsverksamheten, så anser man att väldigt mycket av jobbet ska vara gratis. Mm. Hur ser du på det? Nej, men alltså det blir ju väldigt, väldigt knepigt när man ska göra det gratis. Alltså det är ju lika konstigt som man ställer till en konsert med Roland och man anser att ja, men det är väl jätteviktigt att du får spela för 1000 personer här. Du vill inte betalt för det. Du kan ju möjligtvis sälja mer skivor sen istället. Så vad kan politiken göra då? Nej, jag tror man måste vara väldigt, väldigt tydlig inte minst i sin egen verksamhet, alltså i den offentliga verksamheten. Så, och väldigt mycket av utställningsverksamheten sker ju inom offentlig ram. Mm. Och då ska det ju vara, jag är mer beredd än vad Roland är att titta på lagstiftningsdelar i de här, hur man ska utföra och hur man ska bete sig mot folk. Precis som vi har lagar och regler som styr upphandling. Offentlig upphandling på olika sätt och vilka delar som ska ingå, om det ska vara kollektivavtalsliknande former för allting man upphandlar och så vidare, så kan man också ställa krav på den här sidan. Jag ser inga problem med det. Mm. Vi gjorde en partienkät med er förra året och då svarade Liberalerna att ni vill stärka konstnärernas svaga förhandlingsposition gentemot utställningsarrangörer. Hur skulle det kunna gå till, tänker du? Bland annat genom regler för ofta så går det här in under offentliga upphandlingsprinciper eller liknande principer. Men också så behöver man ju då någon som ställer sig på konstnärs sida i förhandlingssituationerna. Jag kan tänka mig, jag vet inte, som jag inte varit konstnärligt aktiv, men jag har tänkt på andra situationer. Att ibland så behöver man stöd, för det där är inte min sak. Det är inte min huvudsakliga sysselsättning och alla juridiska spetsfundigheter och annat som ska komma till i en förhandling. Och då behöver man stöd. Och sen, om det behöver vara stöd till föreningslivet, till era verksamhet, för att stödja medlemmar och stödja verksamma konstnärer i förhandlingssituationer, eller om det är på något annat sätt, ja, det kan jag inte svara på idag. Men att vi behöver ett stärka upp den rollen så att inte varje enskild konstnär ska vara sin egen alltid och stå ensam emot. För att jag har varit landstingspolitiker i 12 år på ledande position hemma i Halland. Jag vet att när man pratar med små vårdföretagare eller små eller inom konstbranschen eller något annat, så blir det, då är man stor och stark och man kan lätt platta till när det kommer en som är lite okunnig om området, men är en brinnande konstnär eller en brinnande vårdutövare eller vad det är för någonting.
Det är ju bra förhandlingsstöd tror vi på, men vi tror också att det måste finnas något tvingande för motparten, och det måste framförallt finnas en budget. Annars är det väldigt lätt för motparten självklart att säga att det finns ingenting att förhandla om. Ska vi köra lite ja och nej? Ja, är du med på det? Ja. De låg här, va? Ja. Ja, då pratar vi ju om Västra Götalandsregionen där de har satsat pengar på MU-avtalet. Skulle ni vilja göra likadant och tillföra och öronmärka statliga medel för medverkansersättning? Jag vill säga både ja och nej. Ja. Därför att statens del är ju inte allenad saliggörande. Det är ju inte hela delen i det här. Men att staten behöver vara med och ta sin del, så då är det svar ja. Då är det ja. Ja. Så, när du pratar om hur mycket så säger du en del. Ja. Du vill dela det ansvaret med. Jag vill dela precis. Ja. Med alla parter som är med på den här. Men det du säger ja till nu, det är att du faktiskt kan tänka att staten skulle kunna gå in med speciella medel. Ja. Även om de inte är hela summan. Visningsersättningen. Är du beredd att satsa med höstbudgeten här på ökad visningsersättning? Nej. Nej? Det är jag faktiskt inte. Därför att jag vill fortsätta de prioriteringar som vi gjorde i förra årets höstbudget. I vårt budgetalternativ. Där vi koncentrerar oss väldigt mycket att cirkulera runt dels kultursamverkansmodellen, men också vilja gå vidare med konstskapares villkor på olika sätt. Och då är vi inne på socialförsäkringsdelarna, vi är inne på plan- och bygglagen som jag sa med de ersättningarna och så vidare. Så att men vi anser då inte att visningsersättningen för konstnärer ska få bli likvärdig biblioteksersättningen? Jag tror att det ska vara det slutgiltiga målet. Det är jag helt övertygad om. Men att ta det klivet i höstens budget, det kommer vi inte göra. Okej, tydligt besked. Därför att vi vill gå vidare till exempel. Vi lägger 100 miljoner mer än regeringen gör på kultursamverkansmodellen. Och drar tillbaka kulturrådets roll för att stärka det lokala initiativet och lägger ut mer pengar i systemet. Men det är väldigt mycket bredare. Och det är väldigt mycket bredare. Det ska gå plus minus noll på sista raden. Ja. Och det är så här, kan vi ta hela klivet upp till biblioteksersättningen i år? Nej, det kan vi inte. Nej, men den delen, om jag frågar, kan vi ta ett kliv i höst? Ja, vi kommer att utveckla den delen. Ja, så en liten satsning. Ja, kommer jag. Men vi kommer inte ta klivet fullt ut och satsa så att det blir jättetydligt. Kommer ni ta ett kliv, en utökad satsning? Vi kommer ha mer pengar på den raden, men hur mycket det vågar inte vara. Det var bra. Jag fick ett litet ja i alla fall. Konstnärsfond. Ja. Inte hela steget på en gång, det kan jag förstå. Men ni kommer ta ett kliv. Så vi tar det som ett ja ändå till att påbörja den resan. Konstnärsfonden som vi har presenterat tidigare. Mm. Är det en modell som ni tror på? Mycket tveksamt faktiskt. Därför att jag tror att det är bättre att göra villkoren, som jag sa, att försöka få ihop alla de här stuprören som småningom som ska rinna ner på den enskilde konstnären eller konstutövaren. Att få det att hänga samman till ett helt system som kan få så att säga, den totala branschen att må mycket bättre. Och då tror jag inte att samla pengar i en särskild fond som det skulle vara ett sätt att tillföra pengar som nu stannar hos de som köper och säljer den här konsten. Mm. Det skulle vara tillföra till det samtidigt. Ja, jag förstår principen helt enkelt, men jag är väldigt tveksam till den modellen. Men varför? Det går ett synsätt. Varför är du tveksam? För den skulle ju på ett sätt inte påverka statsbudgeten. Den skulle hamna separat och ett sätt att liksom, ur den spekulativa branschen kunna gynna de som verkar idag så vi har en stark framtida konst. Ja, absolut. Alltså, om vi nu kallar det branschens parter eller de delar inom konstlivet vill någon, eller tillsammans man vill starta en sån fond och göra någonting tillsammans med några av försäljningsledet eller hur man nu vill lösa det, så jag är helt öppen för det. Det är väl inga problem att göra någonting sånt. Men att det skulle vara en statligt styrd modell som införs över landet och
lägger procentsats på försäljningsintäkter ser jag som väldigt problematiskt. I Norge har man ju infört det med gott resultat. Ja, ja. Men inför valet nu då, vilka bild- och formkonstfrågor kommer du att lyfta in i kulturpolitiken? Ja, framförallt, som jag sa, kulturskaparnas villkor, och så via kultursamverkansmodellen så blir det ju också mer pengar i systemet, därför att där måste det lokala förutsättningar i varje del. Vi måste in så mycket mer. Vad vi gjorde i höstas, det var att vi backade tillbaka fördelningen mellan lokalsamhällets insats i kultursamverkansmodellen och statens till 2013 års nivå. Det var 100 miljoner. Men det är inga specifika och, bild och form? Men vi har ju lagt in bild och form in i kultursamverkansmodellen nu. Så att då blir det per automatik, och då måste vi fylla på med ännu mer pengar, naturligtvis. Därför att det är ju det som är problemet i samverkansmodellen, att som tidigare talare var inne på, att det går till de redan befintliga institutionerna, och då måste vi ha mer pengar. Staten har ju faktiskt backat tillbaka, och det är ju därför vi vill stärka den ordentligt. Så att då blir det ju mer. Och sen föra in de här andra delarna, så är det inprocentsregeln, MU-avtal med mera, och föra i samman dem så att det blir tvingande regler. Okej, där får vi tacka. Tack så mycket. Grymare välkommen.